körkortsregister, känsliga uppgifter om vägar, broar och hamnar, militärens fordonsregister och stridspiloters hemadresser. Allt har läckt från Transportstyrelsen till icke säkerhetskontrollerade tekniker i Östeuropa. I samband med att IBM tog över Transportstyrelsens IT-drift 2015 fick icke säkerhetsbehöriga tekniker i Östeuropa högsta behörigheten för Transportstyrelsens databaser. Detta blev möjligt då dåvarande generaldirektören Maria Ågren beslutat att avsteg och undantag kunde göras från lagar som skyddar känsliga uppgifter. Avstegen medförde att hemliga uppgifter kunde röjas. Och det är en härva som tycks växa för varje dag. Infrastrukturminister Anna Johansson säger att hon ser mycket allvarligt på Transportstyrelsens it-skandal. Men fortfarande har inte statsminister Löfven uttalat sig om läckorna. Inga officiella uttalanden, och i ett sms till Expressen skriver Socialdemokraternas partisekreterare Ingela Nilsson att Stefan Löfven inte är tillgänglig för intervjuer. Kraven på att runt Transportstyrelsens register reds ut hårdnar, men frågor till statsministern hänvisas istället till Anna Johansson. Moderaternas partiledare Anna Kinberg Batra säger att det hela är en skandal som bara tycks växa.